Carola kommer ju att i sommar ge sig ut på turné. Därför ska vi se vad blott kan om just skräck. I vilken svensk produktion finner jag demoner som river ner tapeter? Äntligen hemma. Nej. Besökarna från 1988. Den mest kända vampyren har verklig förebild. Vem tänker jag på? Laila Bagge. Greve Dracula. Vad heter skurken i När lammen tystnar? Laila Bagge. Hannibal Lecter. Hon är besatt av djävulen som en präst ska driva ut. Vem talar om? Laila Bagge. Inte rätt någon gång. Linda Blair är det. En viss typ av skräck heter klaustrofobi. Vad innebär det? Man är rädd för Laila Bagge. Att man är rädd för trånga utrymmen. Just det. Vad är det? Vad är det? Ja.